Jag står ofta och tänker inför modevecka eller kompisars tillställning att jag vill ha något som ser snyggt ut, men lite mer casual och ledigt. Och det tror jag inte är helt ensam om. Och i alla fall jag faller väldigt ofta tillbaka på just en kostym eller kavaj som ser stiligt ut vid alla tillfällen. Här har vi Filip i en blå outfit och den här gången har vi valt en ljus och lite krispigare skjorta i linne som ger ett väldigt ledigt och elegant intryck. Kavajen är ljusblå och när man väljer olika nyanser av samma färg, då blir det väldigt snyggt och väldigt avslappnat och perfekt för sommarminglet till exempel. Nu har vi valt en mörkblå kostym och matchat den med en vit skjorta, en fluga och en näsduk. Och flugan och näsduken är i mörkblå och rött, vilket plockar upp lite färg i den här annars strikta klädseln. Och en sak är jag säker på, om du väljer det här på studenten så kommer du definitivt vara snyggast i klassen. Om du känner dig obekväm i kavaj och kostym så är ett enkelt sätt att få lite mer ledigare och avslappnat att du väljer till exempel en blågrå kavaj och matchar med en vit t-shirt, en skjorta eller ett par jeans till. För då kommer det fortfarande vara välklätt och väldigt elegant, men du känner dig mer bekväm. När man väl har byggt upp en bra basgarderob, då är det enkelt att med små medel, som en skjorta eller ett par byxor, anpassa sig och på så sätt kunna använda kostymen i fler sammanhang och tillfällen.